7, Elin Nordström. 8, Vilma Svenlund. 10, Matilda Rutkinen. 11, Johansson. Gör det där på helt egen hand och visar att det är klass när hon har den där beslutsamheten. Vilma Johansson, 1-0 till hemmalaget. Ja, så det där skulle jag säga att Vilma Johansson är bäst i världen på. Den där bollen i mål. Johansson, Mettele, håller den där på dansingen i mål ändå och det gör den. Ett märkligt mål går via Faluben och 2-0 till hemmalaget efter 18.49. Snöpigt mål. Lite koll på vilka spelare man ställs mot helt enkelt. Ett fåtal sekunder kvar av perioden och då sitter 3-0. Det är Elin Lindberg som sätter upp den bollen i krysset. Det är det här nu. De gör det lika så. Där är Svedlund i instulen på backen där och där sitter 4-0 mål. Linnea Hammar, fjärde målet för den här säsongen. 4-0 i matchen. Faluspelaren liksom tillbaka in i situationen. Det är ju så här att Lindgren kunde ta sig förbi där, Rennar. Små marginaler, uppstår det kanske ett läge för Östman, avslutet kommer där och där har vi en reducering, Ida Pettersson. Viktigt mål för Falun, 12-06. Gick du och innan Kajsa Johansson blev långtidsskadad här för några säsonger sedan. Nu ser vi på svarvar för Falun. På egen hand där med ett tjusigt mål i sin 200:e grundseriematch så hittar hon att lagkaptenen Lina Svarvar. Det är reducerat återigen och nu är det tvåmålsdifferens de här lagen sinsemellan för. Tillbaka den bollen också. Hammar till Johansson. Axelsson med dubbla räddningar men den där bollen hittar in i målen då. Snöpigt för Axelsson med de där fina räddningarna men det är väl Johansson som noteras för det där målet till slut. Johansson. Passningen in till Mettele, 6-2. Vilma Johansson gör vad hon vill när hon serverar Ida Mettele. Då är det ett 4-målsledning för... ...ligga mycket närmare vad man gör så att effektiviteten måste ju upp också. Och här ser vi effektivitet. Östman reducerar, 6-3. Riktigt brev på posten. Då är det Östman som gör att det är 3-målsdifferens lagen emellan. Fåtal sekunder kvar på den här lördagshistorien, den tredje omgången mellan Rönnby och Falun och det slutar en seger för hemmalaget Västerås-Rönnby med 6-3. Det är hemmalaget som vinner den tredje perioden med 2-1 och det är ett Rönnby som fortsatt är besegrade och har med sig 8 poäng då här i upptakten av säsongen. Falun kan väl främst ta med sig andra perioden i mångt och mycket, men annars så var det Rönnby som hade kontroll över den här tillställningen. Ja men så är absolut. Falun är lite på gång där andra perioden och det känns som det skulle bli.